can him then. Nej, han ville markera. Sånt där.
fast. Sitter du fast? Jo. Se kvar på lasarettet. Mycket måste jobba va? 100. 40 timmar i veckan. Vad har du med? Jordnöts. Den här crunchy. Typ 3 barn. Ja. Och så har de ett fosterbarn som... Hepatit A och B finns i hela världen.